Välkomna tillbaka lite mer Forza Horizon 2. Idag är vi på plats här igen i soliga Frankrike. Det är allt lika fint varje gång. Oh, är en Aventador som har glidit förbi där. Men det vi ska göra idag, vi ska ta och köpa en Lamborghini. Äntligen, äntligen ska vi ta och köpa en. Vi ska köpa en Murcielago eller en Gallardo, vi får se hur det blir. Anledningen är att vi ska be oss in i multiplayer. Vi ska köra lite free roam ska vi göra. Och bara glida runt och se vad andra personer för sig. Så free roam funkar på så sätt att man kör... Jäklar häftigt. Hörde du, när man körde in här i Horizon-området så bara ljudet... Vänta, kolla, lyssna på musiken nu. Och sen... Den byter om till... Den byter om från radion till festivalhögtalarna. Vänta, kolla nu, vänta. Nu är det radion. Och sen blir tjocka på det. Och sen... Vänta. Jäklar vad häftigt! Jäklar vad häftigt, det visste jag inte! Nej men, det är ju ascoolt! Den bara byter om till festivalhögtalarna. Det är ju ascoolt verkligen. Bara så en liten detalj som gör så mycket. Jäklar vilken speed. Men det vi ska göra, vi ska i alla fall köpa den här Mercedes. Vi ska köpa en Lamborghini. För det är en extremt snabb bil, hoppas jag. Och sen ska vi försöka pumpa upp den lite, vi kan få lite snabbare. För i online, det man gör, man åker runt i free roam liksom. Man bara åker runt i vad som. Man kan köra så här bucket list, eller ska man bara drifta med andra personer. Eller bara så här, testa toppfart liksom. Bara ha a good time i free roam. Och jag ser fram emot det, verkligen. Men vi behöver en snabb bil. Och jag tror Lamborghini blir perfekt bil för jobbet. Så att jag har mycket pengar sparat upp. Jag har planerat att köpa den här bilen ett tag nu. Så jag har sparat alla pengar typ 850 000. Vi får hoppas att vi har råd. Jag tror att det inte kostar så mycket pengar. En sån här jäkla... Vi måste köpa en sån här sedan, som Martin. Vi ska ha... Vart kan den vara? Den kan vara... Lamborghini. Ta för evigt. Det är för många bilar i spelet! För många bilar i spelet! Kom igen! Lamborghini! Här. Okej, Aventador. Den kostar 280. Men jag vill inte ha en Aventador. Jag vill köpa dem lite senare, va? En Venona går på 1 miljon, jäklar. Urus, jag vill inte ha en jäkla sån. Det är en sån här jag vill ha. Men nej. Det är LP670. Nej. Jag vill ha den. Jag vill ha vanliga Murcielagon. Den från typ 2004 eller något. Måste man ha den här superhotade. Det blir lite knasigt. Jag undrar om det går att ta bort spoilern och göra en hel gul. För jag vill inte ha den här pimpade varianten. Jag vill ha den cleana. Den S1, det duger va? Vi kan uppgradera S2 tror jag. Men hur gör vi nu då? För jag vill inte ha en... Alltså jag vill inte att den ska se ut som ett jäkla flygplan liksom. China Edition, coolt. Åh, det där var rätt snygg för det med orange färgen. Utan jag vill att den... Jag vill bara ha en helt gul utan de här svarta jäkla detaljerna. Men jag tror inte det kommer gå alltså. Den här såg ut som ett jetplan eller något. Orange var rätt snyggt. Men hur gör vi då? Det finns inga andra Murcielagos, fanns inte. Kolla fälgarna, vad har hänt med dem? Vi kör bara på vanlig färg då. Men vilken besvikelse, jag vill ha en... Kan vi byta bort kameran, snälla? Jag vill bara ha en... För kolla, den är så här, hälften av bilen i kolfiber. Och den här vingen där bak, den förstör ju hela bilen! Varför skulle det vara så här stor vinge på? Alltså... Det var ju lite tråkigt, alltså den ser snabb ut, den ser galet snabb ut. Men jag skulle gärna vilja ha just den från 2004, den här vanliga Murcielagon utan alla uppiffningar och sånt. Jag tycker den är den snyggaste. Men alltså den här duger väl, den är ju galet snygg, men fälgarna var riktigt schyssta. Men vi tar en sån här, vilken färg vill du ha? Vill du ha en svart istället? Hur ser det ut? Alltså svart såg rätt coolt ut. Men kanske lite roligare med... Alltså det är riktigt snyggt med svart. Kolla på de här gula detaljerna också. Nu blir det lite knasigt här. Jag vet inte vilken färg jag vill ha. Annars orange. Alltså orange går nog. Men det är lite knasigt med den gula interiören. Orange var ju rätt coolt. Sen grått. Hur ser det ut som en jäkla borstat... Alltså det här ser ut som ett jetplan. Verkligen. Det var ju rätt coolt för dig. Annars så kan man ta, för att man tar norm special colors, ska man säga kolfiber eller något, hur skulle det se ut? Carbon, då är ju hela bilen kolfiber. Det funkar inte va? Eller? Gör det? Funkar det här? Nej det gör det inte. Eller? Jag vet inte ifall det är assnyggt eller ifall det är asfullt. Den här bilen är verkligen ett jetplan dock. Den är verkligen ett jetplan! Kolla på den, hur ser det ut? Det ser helt galet ut.
Men vill vi ha kolfiber då? Det finns också matt kolfiber. Det var inte lika snyggt som polerat, tycker jag inte. Jag tyckte det var snyggare med polerat. Alltså det ser ut som ett jetplan, verkligen. Det finns ett gulligt också. Jesus, här bara spårar ur. Det ser ut med borstat aluminium då. Coolt. Jäklar, den måste blinka. Men okej, vi gör så här. Antingen målar vi den gul. Alltså det ser coolt ut, för att ta manufacturer color gör vi så fall. Det ser ju riktigt nice ut. Lamborghini ser ju deras gula som är deras färg liksom. Eller så kör vi på svart. Det ser också rätt snyggt ut. Men vi kör på gul då, och sen så kan vi måla om den till svart senare. Alltså det kostar inte så mycket att måla om bilen, så att 320 000 går den här loss på. Det är perfekt. Det är ju massa pengar över till att modifiera den och buffa upp den till en S2. Den är S1 just nu. Grymt. Alltså jag är lite besviken på vingen där bak. Men vi kommer nog vänja oss, tror jag. 320 000, let's do it! Grymt! Alltså jag vet inte vad vi ska göra om någonting. Vi kan ju typ så här ändra fälgarna, men det vill man ju inte. Jag undrar om man kan ta bort vingen, ska vi kolla det? Det borde nog göra, det vore grymt. Jag tvivlar på det, men... vi kan testa. Vi får se, jag ska kolla ifall hur mycket det kostar att uppgradera till S2 även, så vi får den i högsta klassen. Så vi har någon chans att tävla med de andra snubbarna i högsta ligorna. Allt upp vi kör på då. Ja, den är Caesar Doors, nice. Okej, då upp den med 98. 56 000, då kommer ett S2 967. Det är inte så farligt. Det är rätt billigt faktiskt, vi köper det. Den är inte lika snabb som jag vill ha den. I alla fall poängmässigt, men jag tror den duger. Porsche, den kommer upp i 360 var. Ska vi testa för att den kommer upp lite högre här då? Det kan vi göra. Designs and paints. Men vi testar alltså upgrades. Vi måste gå in här på custom och sen aero and appearance, front bumper. Alltså varför ska man sätta på den här liksom? Och så kan vi ha wing. Kan vi ta bort wing? Nej, det går bara att göra. Det går att få en ännu fulare vinge om man vill ha det. Det går inte att ta bort den. Jag kan besvika sig. Alltså den här vingen ser typ så här påklistrad. Jag vet inte varför någon skulle hellre ta den. Den drar upp handlingen lite och sänker accelerationen en pyttedel. Men den går från S2 till från 967 till 965. Så jag vet inte varför man skulle ha den här vingen heller. Race rear wing. Den är mycket snyggare vingen. Ifall man ändå ska ha vingen så. Vi kan måla rutan svarta. Det kan vi göra. Det gillar jag. Fälgarna var redan kolfiber svarta, men vi kan måla rutorna. Paint mirrors, de skumfärg på den där, ser ut som så här gummi eller något. Vi vill ha rutorna, rimsen, de är redan perfekta. Svarta rutor, vill du ha det då? Varför inte liksom, resten av bilen ändå så här svarta detaljer, så att det funkar. Save the current car. Jag tror det blir bra. Vi får se hur det ser ut när det kommer ut i vanliga världen, så det inte bara ser ut som världens jäkla flygande så här jetplan på marken. Alltså jag tror det kommer se ut som det. Men okej, jag tror jag är redo för att ta ut det här klätt. Vi får se hur det går. Vi ska hoppa in i multiplayer-matchen, det är så jäkla lätt att göra det. Man bara trycker så här två knapptryck, det är galet. Alltså regnar ute, det var ju kul. Wow. Den här bilen ser ut som ett jetplan. Galet. Wow, bilar, det är vägen! Ja, men nice. Okej, vi gör så här. Vi hoppar in i multiplayer. Man trycker online road trip, vill ha free roam. Sådär. Coolio! Nolan får söka efter en match. Vi kan ta och köra lite så länge. Vi kan besvika så att det har regnat ute dock. Det duger väl. Kolla! Kolla på de här seedflagsen. De följs upp just det. De följs upp när man kommer över typ 150 eller något. När de följs upp. De följs vid 130 nu. De har inte följs upp än. De följs upp i... Ja, typ vid 160 där. Nej! Rätt in i trädet! Jag vill se när den följs upp. Det var väl 160 tror jag det var. Vi får nog köra lite raksträcka här. Där uppe ja. 150, 160. Ja, okej, men det är typ 160 när den följs upp. Kolla vad coola de ser ut. Och så bara kör rätt in i mopeder. Finding an online free roam session. Det är en jäkligt bra tid. Det brukar inte gå så här på 2 sekunder. Men det är lugnt. Ja, där fick jag. Jag bara kör ut den där bilen. Den går galet snabbt. Den måste ha snabbast bilen hittills. Jag tror var inte... Oh nice, det är soligt i den här free roam sessionen, grymt. Behöver inte hålla på och handskas med regn. Det är en massa personer, vi har Hook Hook, Schysst Klan, Massacre och Dr. Moist. Nej! Och så har vi Mats, GTA, Zate Fusion som är en massa små stora bokstäver. Och så Dynamo Magic, coolt. Vart är de någonstans? De är... Kolla hur fint är det!
De är uppe vid, vi kan se. Vi har en prick, vart har vi prickar? Oh, vi har en kille här på flygfältet, jag ska sticka till honom. Zate Fusions, level 164, han var ju... Här har vi en annan kille, Dynamo Magic, han är level 14, vi sticker till honom. 6000 spänn att fast travela dit, det är lugnt, vi tar det. 6000, jag tror det går att sänka kostnaden för fast travel genom att så här, slå sönder brädor som finns placerade runt om i världen. Vi måste ta och göra det så det går billigare att åka runt så här fast travel. Nu får vi se vad heter han, Dynamo någonting, han var här framme någonstans. Vart var han? Han är två pers! Jackpot! Med bakåt! Vi kommer, grabs! Vänta på mig! Woo! Här kommer mitt flygplan! Vänta på mig! De är, jag ser inte, jag tror de gömmer sig bakom, okej, de är framme. Ifall vi gör så här att vi... Jag tror inte, det går inte att ta en shortcut, nej, jag tror inte det. Vi får nog ta den långa vägen runt här. Vi kommer, grabs! Vänta på mig! De gjorde det exakt likadant som jag bara såg såhär deras däckspår som ledde rakt in i väggen där. Jag bara följde dem, grymt. Det går att minimera och förstå den här lilla grejen även så att jag kan ta och minimera så länge. Den här bilen har inga bromsar, den har inga bromsar alls. Jag tror att det är för att den är för snabb. Man, alltså man tänker inte på det, för man trycker ner knappen lite snabbt. Och sen så bara kollar man ner på så här fartmätaren så blir det 300 och man bara hur gick det till? Så det kanske har jättebra bromsar, det är bara att jag inte är van att bromsa från såna här höga hastigheter. Alltså vi är uppe i typ 200 redan. De är borta, kom tillbaks grabs! Ni kan inte gömma er från min Lamborghini! Åh, nu är det raksträcka, nu har jag dem! 200, kom igen! 250, nu har vi er! Nej! Vad ser ni en jäkla kurva? Härifrån! Dynamo Magic, varför bil kör du? Han kör en Ferrari, ja, men vinge på, galet val! Och han kör en jäkla, vad heter de, Acura? NSX va? Nej, jag vet inte vad de heter, jag tycker inte om dem alls. Men vi sticker fram och kollar på Dynamo Magic Speed, han är den snyggaste av de två. Kör det, han kör snabbare än mig! Vi vågar, han puttar på mig! Vad gör du mannen? Du puttar på honom lite då. Nu puttar vi alla på varandra, vad är det som händer? Åh, oh, han kör in i trädet! Han kör in i trädet! Vart är Dynamo Magic? Kom tillbaka, jag bromsar lite för dig. Jag såg att du tappar kontrollen under min. Nej, han puttar på mig! Han är i röda rutor på sin bil, kolla vad coolt det är. Kolla på hans röda rutor. Ser ut som så här. Ond bil eller något, den ser ashäftig ut. Hans bil, hur snabb är inte den, Dr. Moist? Det här är asnice! Och bara såhär, jag puttar på honom lite, förlåt mig. Jag tror den här killen börjar köra offroad. Jag gjorde också det, alla kör offroad nu! Ah, vart är vägen? Här, nice. Kom tillbaka, Rabs. Kommer ni? Jag vet inte vart vi ska, jag bara följer efter dem. Hej, han vill cruisa lite. Verkar hålla samma hastighet, får se om det går. Det är lite svårt, men kan testa. Alltså den här vita bilen är äckligt snabb, jag vet inte var det... Åh, det är en till kille här framme! Är det någon till kille som kommer? Massacre XX! Ja, det är Massacre Dr. Moy som är polare. Han kör, är det en Ferrari F40 eller något? Eller är det en Diablo? Är det en Lamborghini Diablo? Vad är det för bil? Kom igen Massacre, jag kommer efter dig! Du kan inte fly från mig! Du kan inte fly från mig! Jo, det kan han visst! Eller? Eller? Han driftar lite, håller han på att drifta här? Han bara åkte ner för jäkla stup. Jag bara såg hans bil försvinna. Och så vad gör han? Han svänger tillbaks. Jag kommer efter dig. Snälla. Det är kul att baka ut med en massa andra personer. Riktiga personer. Det är så van att köra singleplayer. Det är bara massa såhär bottar och skit. Och kolla här, högtalaren igen som bara bytte över till festivalen. Så nice. Massacre, jag tror han har en F40 va. Alltså den här bilen är äckligt snabb den med. Kolla hur snabbt den kör. Kom tillbaks. Snälla, jag vill inspektera din bil. Den är guldig. Din Ferrari F40 va? Häftigt. Här kommer de andra här bakom. Här är, det är Dr. Moist. What's up man? Hur är läget? Kolla hans bil. Hans bil är så snabb. Jag har ingen chans. Jag bara försök. Dr. Moist. Kom tillbaks. Snälla, han lämnade mig! No! Här sitter jag och tror min bil är snabbast i världen. Alltså tydligen inte riktigt. Vi är uppe i 320 redan. Den här bilen är vi snabbast i världen. 325, hur långt högt upp kan vi komma? Ah! Ah! Bilen, förlåt! Allihops! Ah! Aj! Min bil! Jag tappar vingen! Oh! Vad snygg den blev! Ifall man bara kunde ta bort det där svarta partiet där bak och bara göra en hel gul. Den här bilen skulle vara så perfekt då. Kolla
kolla hur snygg den blev utan vingen. Det blev som en helt annan bil. Vad var det som hände? Nu ska vi göra mer. Bara kör rätt över gräsmatta och typ flippa bilen ett par gånger. Då blir man av med vingen. Det där är hemligheten, man blir av med vingen. Vi ska se om vi kan hinna kapp med snubbarna. Alltså deras bilar liksom. Alltså det är så här, heter de Honda Acura? Jag tror de heter Honda NSX eller något sånt. Om ni orkar googla det så kan ni se vad för bilen har. Är de så snabba verkligen? Han har bara säkert modifierat in en jäkla motor från en Koenigsegg i deras bil. Han kraschat där stackarna. De är ascoola de här killarna, jag vet inte vad de håller på men de bara kör runt och bara gör sin egen grej. Han har en guldig Ferrari F40. Jag vet inte hur jag känner om det. Jag tycker det är lite väl alltså. Det är kanske F50 till och med. Någon Ferrari med F i alla fall. Och en siffra bakom. Ska vi sticka och se vad de andra typerna för sig då? Vi har en kille uppe på flygfältet fortfarande. Han verkar så stilla. Och så har vi... Vart har vi de andra killar? Det är vita prickar vi letar efter. Okej, vi kan se... här kan man se. De är uppåt här. Här är vi två pers. Är de jag var med precis va? Ja, det är Dr. Moisture Massacre. Och sen har vi killen här framme. Vart är de andra då? Det är 7 pers i servern. Kan de vara med i ett race? Jag såg att det var någon som startade ett race precis. Okej, de är med i ett race. Man ser att de har lite sån här flagga bredvid sig. Det måste betyda att de hänger i ett race. Då tar vi han upp i flygfältet och vad håller han på att kaxa med? Ska vi testa toppfarten på bilarna? Det kan vi göra nu uppe i flygfältet. Det tar vi gör. Vi får se ifall min jäkla vinga kommer tillbaka nu där vi fast teleportade. Det lär jag gjort det tyvärr. Åh, så jäkla snygg min bil! Så jäkla snygg! Kolla hur låg den är där. Den bara kysser marken. Det är bara på marken. Det är verkligen. Vi ska bakåt här då. Kan jag pull it off? Jag testar. What's up? Oh yeah, jag gjorde det perfekt. Perfekt. Nu ska vi ha din fast travel board där framme eller något. Det är någonting. Horizon Festival. Vad är det för något? Fast travel board, nice. Då får vi lite rabatt när vi åker nästa fast travel. 41 brädor jag smashat, det är galet. Jag har typ försökt ta två liksom. Det är allt jag försökt. Är alla redo? Vänta. Okej, okay. Alltså det ser så coolt ut. Det ser så coolt. Har vi någon schysst radiokanal att lyssna på samtidigt? Alltså Erik Pryds liksom, det duger väl. Okej, okay, är alla redo? Motorn, är du redo? Bilen, är du redo? Let's do it! Hur högt kan vi komma upp? Och så regnar, vilken perfekt timing. Hur högt kan vi komma upp? Jäklar vad annorlunda när bilen såg ut på insidan. Vi är uppe i 240, 50, 60. Oh my god, kom igen! Kom igen, flygfältet tar aldrig slut heller. Kolla hur långt det här flygfältet är. Solen i bakgrunden. Okej, 320. Kan vi... Jag hinner inte. Flygfältet håller på att ta slut! Nej! 338 såg jag. Ah, bilen, förlåt mig. Åh, jag gjorde en till sån här cool. Alltså, det är så kul. Så här, man bara gör så här. Man backar. Ingenting märkligt. Man backar och sen så bara... Zoom. Det ser så snyggt ut! Det ser så snyggt ut! Jag vill göra igen! Jag älskar det! Vi behöver hitta ett namn för dem. Jag vet inte vad de kallas. Är det någon sorts... Alltså jag vet inte vad för bokstavsväng det är. Alltså det finns ju J-turn. Är det... Nej, det... Alltså det är väl typ någon sorts av J-turn är det väl ändå. Det är coolt om satan i alla fall. Jag undrar om man kan hålla den så här gång för evigt. När man tappar en fart. Obviously. Det här är inte så här... något annat. Det är inte mer orealistiskt spel. Det hade säkert gått. Så sitter jag och pratar om realism och precis körde in i en vägg så jag 340 och överlevde. Här är vi en kille framme. Vart är han? Han är från en grop eller något. Stänga av musiken lite. Oh my god! Vad coolt! Kolla hans bil! Kolla på hans bil! Ska vi putta ut dem? Kan man putta ut folk? Jag tror det går att putta på folk. Jag puttar ut det. Det går att putta på folk! Jag vill se hans bil lite mer i solljus. Nej, jag puttade för långt! Stanna! Jag ska stanna din bil, förlåt! Jag puttar ut honom, jag backar ut honom då, här. Ut med dig i det fria! Var fri, min lilla bil! Måste stoppa honom. Nej! Nej, jag missade! Jag ser ingenting, kameran! Alltså, putta! Jag vill bara putta ut honom lite, bara lite, så här. Lite kyss, sådär, lite till. Sådär, nej! Nej! Stanna! Där. Kolla på hans fälgar. Vad är det där för något liksom? Han måste AFK. Men hur kul vore det inte? För han hade sitt AFK. Så bara så här puttar vi på honom. Bara puttar bort honom till den jävla sjö eller något. Bara kör ner honom i vattnet. Taskigt vore det inte det. Bara puttar ner honom typ så här till Nice.
Kolla på honom. Vilken gullig bil. Vilken jäkla gullig bil. Det är så här Morris Minor eller Mini Cooper något. Jag tror det är Morris Minor. Den är jäkla häftig i alla fall. Den här bilen, vi måste hitta den här. Vilken jäkla raksträcka var vi var på förut? Jag tror det var den här faktiskt, när vi körde Porschens toppfart. Jag tror vi körde typ härifrån. Och sen typ här någonstans uppe i toppfarten. Jag tror det var så, jag är inte helt säker. Eller så var det typ tvärtom, vi kanske börjar här mot toppfart. Vem är här? Mats GTA, vi sticker bort till Mats GTA innan vi avslutar här. 6400 kostar, lätt värt. Det är så kul, Freedom, att åka runt och bara hälsa på lite personer och putta bort folk och putta ner dem i sjöar och de andra snubbar som bara, de bara körde runt liksom. Vi måste köra mer Freedom, det är så kul. Det finns massa saker att göra även förutom att åka runt och putta på folk. Så att det är inte bara att putta på folk som det handlar om. Nu måste vi hitta den här snubben. Ska bara sätta på en radioknare. Vart är han? Han är här. Mats GTA, vi kommer. Vi kommer i en Ferrari. Inte en Ferrari, men en Lamborghini. Här sitter jag helt efterbliven. Den här bilen är så snabb verkligen, alltså accelerationen är helt galen. Här är han, vad för bilar? Han har en offroadbil. Han har en Lancer Evo, han har en 10 Lancer 10. Med den fulaste jäkla färgpaintjobben jag någonsin har sett. Alltså vad i hela friden var det där? Hur går det ihop liksom? Vi puttar ner dig på vägen igen, det känns tråkigt att man ska stå uppe offroad. Vi puttar ner dig på vägen. Jag hjälper dig Mats, jag är en schysst människa. Jag kanske pajar din bil lite när jag gör så här, men jag hjälper dig. Det är för ditt eget bästa. Häftigt att hans bil är så jäkla mycket tyngre än den där Morris Minor. Man bara känner det. Han puttas inte alls lika bra. Okej, nu kommer han nog kunna rulla resten vägen ner. Eller? Då ska vi bara styra in honom på rätt kust. Varsågod Mats! Du kan tacka mig senare. Skicka en fet jäkla check till mitt... Till min... Jag vet inte, vart bor man någonstans? Man har en hotellrum någonstans måste man ha. Coolt, alltså verkligen. Det var avslags på lite Freedom. Ifall du ser mig i Freedom, kommentera gärna under så kan vi ta och köra lite mer i nästa avsnitt eller något. Annars måste vi fortsätta med singleplay, men fortfarande klar vårt go-kart championship. Vad gör jag? Varför gör jag så här mot min bil? Ifall jag kör ner i träd nu, jag kommer aldrig kunna förlåta mig själv. Aj, jag är ledsen bilen. Jag vet inte vart jag är på väg. Vad håller jag på med? Vad gör jag med den här bilen? Är det här en offroad-bil? Det är det inte. Varför behåller jag den som det? Den är galen. Jag tror även det går att hitta barn finds i multiplayer-läget. Det är rätt coolt. Förlåt mig bilen. Förlåt mig så mycket. Jag var inte med flit, det bara blev så här. Jag har pajat den totalt. Stackar. Men det är i alla fall allt för avsnittet. Återigen. Kommentera under ifall ni... Rest in peace bilen. Nej, Jag fick bort spoiler, men jag pajade även min baklykta. Det var väl lite win-lose situation där. Men i alla fall, tack så att ni tittar på avsnittet och kommentera under för att ni ser lite mer free roam uppdrag så kan vi nog ta och fixa det i något annat avsnitt i framtiden. Vi kanske får skaffa en ännu snabbare bil då, så att vi hinner mer med jäkla gamla Ferrarisarna och den där jäkla Hondan. Jag vet inte hur den kunde vara så snabb, men i alla fall, vi ses i nästa avsnitt av Ryzen 2.